Værsgo. Hej, jeg hedder Emil. Jeg plejer at sige, at jeg er lektor i vand i træ. I fremtidens byggeri kommer vi til at bruge mere træ, men så bliver det også rigtig vigtigt, at det træ holder i rigtig lang tid. I dag der er jeg taget til Lund i Sverige, hvor jeg skal snakke med en, som ved rigtig meget om, hvordan man får træ til at holde i lang tid. Hej Maria. Hej. Og tak fordi vi får lov til at komme her i dag og besøge dig i dit vilde laboratorium. Nu arbejder vi tæt sammen og kender hinanden godt, men kan du ikke lige forklare seerne, hvad det er, du laver? Jag heter Maria och jag jobbar som forskare här på Lunds universitet. Och jag undersöker trä och fukt och hur man kan göra så att träet får längre livslängd. Så att man kan göra träkonstruktioner som håller längre, även i fuktiga miljöer. Ja, fordi hvis man har træet indendørs, så sker der vel ikke noget med det. Men hvis det nu er de her udendørs fugtige miljøer, hvad kan man så gøre for at beskytte træet? En strategi man kan använda det är ju att impregnera träet med något som är giftigt för svamparna. Men de ämnena är också giftiga för andra organismer och kanske till och med för oss människor. Det är det man kallar tryckimpregnering. Precis. Okay. Men en annan strategi man kan använda det är att istället ta bort någonting som svampen behöver. Och svampar behöver vatten för att kunna växa. Så det vi försöker göra det är att ta bort vattnet från träets struktur, göra det torrare helt enkelt. Men hvis det nu er udendørs, og det regner på det, så bliver det vådt. Hvordan kan man tage vandet væk fra sådan noget træ? Det gör man genom att ändra kemin på träet kan man säga. Så att även om det är fuktigt ute så kommer inte träet kunna ta upp så mycket vatten. Okay. Og hvordan kan du så undersøge det i det här laboratorium? Det här laboratoriet är då designat speciellt för höga fuktnivåer. Och svampar gillar ju höga fuktnivåer. Så här kan vi undersöka då hur fuktigt det blir i träet givet ett visst omgivande klimat. Och de här, man kan tänka det som små klimatkammare. Ja. Så man kan ta ett prov så här. Och den är helt vattmättad. Den är helt vattmättad. Ja. Och så kan man stoppa i det där. I ett av de här små hålen i provhållaren här. Ja. Hoppla. Lige på plats. Så. Sen kan man stänga cellen. Och så får man sätta på de här. Så kan man koppla in det här i det här systemet och lägga på ett tryck. Och hela det här setup, det är något du själv har designat? Ja, den här själva grunden till metoden är väl etablerad och används mycket inom jordforskning och så. Men precis den här uppsättningen med celler, den är specialbyggd just i det här labbet, så det finns ingen annanstans. Och så, när du så kommer tryck på, så är det ett bestämt klimat runt om. Precis. Genom att välja ett specifikt tryck så kommer man då få ett specifikt klimat och träprovet kommer då komma jämvikt med ett visst högt fukttillstånd. Så kan man då mäta hur mycket fukt det finns i träet i ett visst givet klimat. Okay. Men kan rödsvamp lide att leva i sådan ett tryckkammer? Kan man säga? Vi har faktiskt också börjat att odla rötsvampar i de här för att se vilka fuktigheter de gillar och inte gillar. Så här har vi ett exempel på en sån svamp som har vuxit här i en sån här cell. Ja, den ser ut till att det är okej. Ja. Så du kan finde ud af ved høje fugtigheder, hvor vandet er henne, altså i træet, om du har taget det vand bort, som rødsvampen ellers vil have. Men der er jo vand over det hele, der må være vandmættet. Hvordan kan du så finde ud af, om det er inde i cellevæggen, at der er tilstrækkeligt lidt vand? Ja, då får man ta de här proven och ta med dem till ett annat mätinstrument som vi har i ett annat labb. Och där fryser man provet. Och då är det så smart så att det är bara vattnet utanför cellväggen som fryser. Så genom att frysa provet och sen mäta energin det går att smälta vattnet så kan man då lista ut hur mycket vatten som var i och utanför cellväggen. Så då kan man se hur bra olika sådana här modifieringstekniker är på att minska vatteninnehållet i cellväggen. Fedt. Så du kan der se om rödsvampen kan lide det træ, når du så har fjernet mere og mere fugt fra cellvæggen. Precis. Det er mega sejt. Tak fordi du måtte komme her i dag. Tack själv. Jeg håber, du kan lide videoen. Den er finansieret af Carlsbergfondet, og i et kommentarspor linker jeg til flere videoer, der handler om træ og holdbarhed. Og næste gang, der skal det handle om, hvordan en frisk træpæl som den her i løbet af 2 år kan komme til at se sådan her ud.